Snart 15. Är ni redo att stänga av där, tänkte jag säga. Det är lite folk som alla är tydligen inte intresserade av cyclocross. Av någon anledning. De som inte är det, de går bara vidare. Så de stoppar vi nu. Tvingar vi dem att titta på starten i alla fall. Och önskar herrar super och damer prestige. Lycka till! Här blev det trångt. Är det? Är det? Ja, det är det. Ja. Ja, Erik. Ja, Erik. Ja, Erik. Ja, Erik. Peter, häng där uppe nu!
blågula mästartröjan. Svensk mästarena 2008, första gången man körde SM i cyclocross i Sverige. Och svensk mästarena fjol, en applåd. Kajsa Smis, svenska mästarinnan i täten. Vi får hålla lite koll här på vad vi har. Det kan väl inte vara osäker. Mästarina, det tycker jag det ska vara. Fantastiskt talangfull tjej som vi har. Och som visar fin form här idag. En bana som passar henne som hand i handsken. Och hon